precis. Nej. Ja. Så? Ja, och sen underifrån upp. Precis, så fick jag en underkant. Alltså tvärtom. Nej, tvärtom. Vi börjar uppe. Fast under. Det finns ingen ordning på vilken kan man lägga först. Eftersom den här sitter fast nu, då behöver vi inte bekymra oss. Då behöver vi inte tänka längre. Okay. Och den här var hit, va? Ja. Vad är det för? Han får lite mer än ett där. Nej. Perfekt. Perfekt. Och man ska göra det här. Det är precis då. Sen ska man ha priset, ja. Och då ska den röda sätta ut. Fast inte är han en bra. Omen. Här ser han. Jag tror det är så. Så ska och den här grejen, den blir alltid bra. Ja. Genom att man tar i luft där så kommer han alltid bli bra. Är du skvätt med den? Ja. Vi brukar den. Nej. Det är bra nu när du går förbi att ta bort klossarna också så att du inte glömmer något sen. Okay. Så att just varje gång man går förbi något så är det bra att göra något samtidigt. För annars, annars så brukar man glömma. Det där kan vi lägga in på klossen då. Direkt. Ja. Vill man ha med dem? Jag kan öppna dem. Ja. Du måste fixa när Magnus blir stängd på här så kan man ju bygga någonting istället. Nej, det är det. Jag kunde när du ändå var där. Varför kunde du inte hoppa?